Ära. Ära. Evigare. Jaguarer. Människor. Örnar. Oklara demoner. Ingen vet. The Shorn Ones, som de kallas på engelska. Du kommer älska det här. Mm. You will love it. Det är nästan så man hade kärnvapen. Nästan så bra. Alltså det är steken med kärnvapen. Jag steker med vätebomber på det var fantastiskt. Kontrafraktisk historia. De upptäcker... Yes! Hej, vackra lyssnare! Det här är Krigshistoriepodden du lyssnar på och vi har ett gött avsnitt framför oss idag, skulle jag vilja påstå. Det är sällan jag är så här, Mattis, lite rädd och förväntansfull och lite nervös inför det här avsnittet nästan. För vi ska presentera en civilisation för de flesta lyssnarna. Alltså, jag tror samtliga lyssnare har nog hört talas om aztekerna. Ja. Mm. Jag tror det är där det börjar och slutar. Ja. Ja, precis, för det precis. Så var det för mig också innan jag läste på inför det här avsnittet. Men man har hört ordet. Ja, men sen så är det liksom bara, ja just det, de hade en krigföring och deras kultur, religion och civilisation kretsade kring det. Ja. Och det, alltså, det var inte bara trappstegspyramider och djungel, alltså som allting var. Nej, precis, det var det inte. Nej, precis. Alltså, vi har ju lite grann så här, när vi började läsa på om det här aztekisk krigföring så var det där, oh my god, det här är, vilket rabbit hole. Alltså vi skulle kunna, det finns otroligt mycket att ta utav här. Liksom. Ja, visst. Nu ska vi gå igenom krigföringen och gillar ni det här så kommer vi gå igenom några krig också i framtida avsnitt eller kanske liksom Maya Inka tjofräset. Men jag har läst grejer av författare som man märker att de har blivit så inne i det här. Ja. Att så här, det finns inga bra illustrationer på hur jaguarkrigare på den nivån såg ut. Men. Så det jag gör nu är att jag tillverkar en egen dräkt och ber min fru ta en bild på mig i trädgården. Och det hade det här varit liksom 1600-talet i Europa, då hade man tyckt att töntigt. Mm. Alltså så här, kom igen. Mm. Men det här är så här, bra. Ja. Alltså det här behövs. För vad ska vi göra? Det är liksom, de finns ju inte längre. Eller liksom... Det är lite grann att vi ska prata om utomjordisk civilisation från scratch. Liksom. Ja, men det är lite grann som vi sa i försnacket att Garth Ennis som ligger bakom Preacher och Crossed och... Ja. The Boys också. Ja, men det är just det. När han gick till sitt Dark Place och bestämdes för att nu ska jag vara en total edgelord mot alla som gillar zombie-fiction. Nu gör jag The Crossed. Ja, det här är... Jag har inte läst den, jag har läst om den, men det verkar vara så jäkla läskigt. Ja, den är obehaglig. Alltså, aztekerna har liksom drag av Crossed-civilisationen. Ja, ja. Alltså inte riktigt, men alltså, när det gäller graden av våld, alltså det är så jävla galet där. Ja. Så att det här kommer bli blodigt av sig. Det här kommer bli blodigt av sig. Och vi kommer ju massakrera ett språk som jag tror är dött. Och? Alltså, men som är... Nahuatl heter det. Nahuatl. I min värld är det alldeles för många konsonanter. Mm. Det är typ som finskan förutom å, ä, ö. På schack. Ja, och allting slutar på TL också. Ja, exakt. Men först har vi shoutout som vi vill bara riva av för att vi vill bara götta in oss i det här. Jag kan börja, säga till mig själv och dig. Från Erik, jag vill ge min barndomsvän Alexander en shoutout. Jag lyckas få honom att börja lyssna på Krigshistoriepodden till slut. Bra jobbat, Erik. Han har mage att på grund av jobb flytta ner till ärkefiende Danmark nu i höst. Inte okej, Alexander. Jag anser dock att detta innebär ett utmärkt tillfälle att infiltrera Danmark. Ja! Så det är fantastiskt. Mm. Då kan Alexander, denna man med oanade kunskaper inom grekisk filologi, vad är det? Är det så här läran om grekisk bokkonst? Fortsätta kampen med att införköpa oanade mängder av Tuborg tillsammans med smörrebröd för att så småningom genomföra tågandet över Stora Bält 2.0. I övrigt önskar jag Alexander stor lycka till på nya jobbet. Hälsningar Erik. Mm. Fint Erik. Mm. Hej Erik. Hej Erik. Jag ska hälsa från Thomas då som skriver då, skulle hemskt gärna vilja skicka en, alltså Thomas ska tilläggas, Thomas är också patron så att han är en särskilt väldoftande människa. Nej, men det är han skriver, skulle hemskt gärna vilja skicka en shoutout till kamrat Kjellander, Sveriges råaste Flash Terror-spelare som befinner sig på hemlig plats och ägnar sig att lära ukrainska patrioter och smiska ryssen. Slava Ukraine. Snus är på väg kamrat. Det här är en typ av shoutout mer än gärna gör. Och det var passande med Flash Terrors, för nu ska vi prata azteker. Snus, det var snyggt. Alltså, Matti, för jag bara... vi har ju pratat förut om... Lite när vi väljer att piska Dan Carlin, liksom. Mm. Det har vi pratat om, så här. Och du vet att folk på internet har fel och säger saker som typ så här... Ja, men människor under medeltiden var så mycket mer vana vid våldsam död, så det var inte så traumatiskt för dem att delta i ett fältslag. Mm. Folk kommer med såna här...
så här. Folk förr var psykopater, det som ja, jag folk sagt förr var psykopater, ja, och de var hade liksom, och det var inga som helst problem att bara gå in och nacka spärrbarn, och de här människorna som framför de här åsikterna säger de säger idiotiska saker som toughness och sånt, ja, så här, ja. Det finns ett, att det finns en mänsklig förmåga som heter tuffhet, ja, visst, eller något hårdhet. Det är ungefär som att liksom typ prins John red in i varenda medeltida by under och bara 2-3 gånger i veckan för lite rape and pillage, mm. Och folk bara ja en vanlig tisdag, ja här kommer fogden. Inte som det faktiskt var, att medeltiden var extremt liksom, den var ju neurotiskt strukturerad, ja. Kring avtal och så. Man, ja. Alltså, ja. Ja, men exakt, och liksom som typ, men jag har så här minnesbilder när jag läser Olof Svedelin, mm. Så här, Borgen, Brann och Trälarna, just, du vet, ja, de gick i så här, ja. Mellanstadsområdena. Ja, de var ju så här, det var ju gore i jämförelse, ja, ja. Mot vad som fanns liksom. Och det var, jag tänkte så här, det här är medeltiden, ja. Att man bara hade ihjäl trälar över tid. Men, Mattis, ja. Men, jag har börjat förstå det här resonemanget lite grann, för aztekerna, ja. Alltså. Jösses man, alltså, hur en civilisation ser ut som aldrig kommit inom ett ljusår från en uppfattning om människovärde. Nej, alltså, det känns lite så, ja. Liksom, när hela samhället är byggt för att blidka blodtörstiga gudar, mm. Som är bokstavligen av blodtörstiga, de lever, ja. På människoblod. Ja, och det är liksom, det är till och med mer, alltså vi har diskuterat där innan liksom att så här, det finns liksom inget luft mellan samhället och religionen, nej. Heller. Nej, nej. Alltså till och med liksom, ja, men så här, ja, vi sa ju det liksom, att det finns liksom ingen av de abrahamitiska religionerna kommer i närheten av det här. För liksom islam, judendomen och kristendomen, där kan man liksom vara närmare eller längre ifrån Gud på, ja, något vis, just, precis. Och här är det inte så. Nej. Här är du. Nej, men det är just det här liksom, att krigföringen är i praktiken en religiös handling. Alltså krigföring till så stor del syfte, alltså det kommer till det, de utkämpar krig av materiella skäl, ja. Men även då så är det liksom så här, att krigföringen får religiösa konsekvenser, ja, ja. Och de religiösa riterna går ut på stycka folk, slita, ja. Ut deras hjärtan, flå dem, hela den baletten, ja, så ja. Att, ja, det är lite lacho, ja. Och då ändå går det minst intressanta med aztekerna, alltså så, ja, om man liksom, absolut, ja. absolut. Jo, nej, men precis, men eftersom aztekerna kanske inte, det är lite hipster skulle jag säga, så jag tänkte bara liksom, några snabba ingångsvärden så, ja. Det är att de har, när konkistadorerna kommer, mm. Så har de dominerat sin region i cirka 100 år. 1519 var konkistadorerna. Vi kommer. Mm, ja, där någonstans. Ja. Ja. Mm. Och de har ett rike som är ungefär lika stort som Vitryssland, mm. Med, beroende på vem man läser, 1-6 miljoner invånare. Ja. Förståeligt, ja. Att det kanske är lite klurigt att räkna ut idag. Mm. Och man ska komma ihåg att det här är liksom inte, det här är inte barbarer. Så. Alltså det är liksom inte någon så här jägare och samlar folk. Alltså det är liksom, de börjar som en usel liten folkspillra, mm. Sådär, som sen kommer utifrån och sen skapar de ett imperium då. Yeah. Och krigföringen beskrivs också som syftande till att ta krigsfångar, ja. Vilket den var, ja. men den fördes också av just materiella skäl, ja. Alltså orsakerna till krig kunde vara lite annorlunda, för att alltså, återigen, jag tar upp det här för att stryka under att med all vansinne vi ska berätta om, så är det liksom, det är inte, alltså det här är en sofistikerad civilisation, mm. Det är bara det att den har tagit liksom ett antal utvecklingssteg som gör att den har blivit lite knasig. Alltså för man tänker sig defensiva krig, det ska på en mugg, aztekerna lite knasigt. Precis, bild på en av deras klubbsvärd. Ja. Jag ska misshandla vad de heter senare. Men alltså, orsaken till att kriget var defensiva, då är det liksom att azteker eller allierade köpmän har, eller aztekiska eller allierade köpmän, ja, ja. Dödas av främlingar, ja. Eller att vasaller reser sig, för, ja. En stor grej med aztekerimperiet är vasaller. Och är det bara eliten som har dummat sig, mm. Är de som har dummat sig, mm. Enligt aztekerna då, då skickas armén för att fånga dem, ja. Så. Precis. Mm. Fånga är en stor grej utav det här. Det kan vi säga, ja. Det är en jävligt stor, mm. grej. Är det ett folkligt uppror, så sker kriget mot folket. Och när jag säger sker mot folket, det är totalt då. Alltså, ja. Det är liksom så här, alla kan räknas som fiender. Det, liksom, det finns inte riktigt någon gräns där mellan kompatanter och icke-kompatanter. Nej. På det sättet. Och det är lite speciellt, för att om du och jag har pratat om det här, så är det liksom inte, hur ska man säga, det är inte som romarna som går över och slåss mot gallerna, nej. Eller åker över och slåss mot numibier, utan det är liksom som att romarna bedriver folkmord mot etruskerna, mm. Typ. Alltså, ja, det, precis, det är, ja. Jättenära, ja, visst, alltså det är verkligen, de är, deras kusiner, ja, svinlika varandra, och alla vet vilka det här är. Jag tänker ibland som att det är som att Florens på 1500-talet bara blir en sån här bananas, mm. Blodtörstig, ja. Flesh terror imperium, mm. Mm. Och bara trycker ner alla andra runt sig, men alla vet ju att, ja, men det är ju florensare, alltså de är ju våra kusiner typ. Precis, ja, men det är exakt, det är inte som det där
liksom där hundarna kommer och folk bara, ah, det är nu vi verkligen har träffat kentaurer. Ja, exakt, precis. Det är inte utomjordingar som har stigit ner. Nej, precis. Men och grejen också att innan aztekerna kommer, det här är lite roligt, då brukar de skicka diplomater som i flera varv frågar, är ni säkra på att ni vill det här? Ja. Och det funkar ganska ofta för folk vet att vi kanske inte är så jävla säkra. Jag har tänkt om och kommit fram till att nej. Lite så. Nej, men sen är det också att när det gäller vasaller och neutrala stater som ligger i närheten, då förväntar sig aztekerna i praktiken military access. Mm. Ja. Så du vet, liksom non-aggression pact, trade agreement, military access, liksom den skalan. Ja. Så. Och blockeras det här, deras arméer, då blir det naturligtvis krig. Ja. Men sen så har vi de offensiva krigen, och det är liksom när andra städer vägrar underkasta sig aztekiska kungar eller gudar. Ja. Exakt. Så att liksom, du tror inte på vår gud, då blir det slaggis. Ja. Och innan krigshandlingar så inleds så skickar man ambassadör till fiendens kung, adel och folk. Alltså man skickar en varsin till de tre storheterna med frågan, är ni säkra? Och ganska ofta så är de bara, vi är inte så jävla säkra nu när vi tänker på saker. Ni kommer klädda liksom i jaguarskinn. Ja. Och en del krig är uteslutande för att ta krigsfångar. Mm. För att gudarna behöver människoblod som näring. Mm. Och får de inte det så dör de, och då går världen under. Mm. Och det här är alltså också, notera här, alltså att om man faktiskt tror det. Ja. Ja. Om man tror att världen kommer gå under om vi inte ger gudarna människoblod. Mm. Alltså det är liksom då helt logiskt att ge dem det. Alltså vi vet att världen har gått under fyra gånger. En gång så skickade gudarna ut jaguarer och åt upp alla människor. Ja. En gång skickade de eld och brände alla människor. En gång dränktes de med gudinnas tårar. Och så var det någon fjärde för att vara vindar eller någonting. Ergo, vi måste tillse att inte de här stora jordbävningarna kommer som kommer. För vi vet att de kommer komma. Ja. Men det, är liksom, det blir på något sätt, det blir moralisk plikt att ge dem blod. Ja. Alltså för att vi vet ju att det har hänt förut. Ja, men det, exakt. Och det är det som gör det här lite 40K. Alltså här, då, vi vet att det har hänt förut. Allt det här finns i vår världsbild då, såklart. Vilket gör, och vi är inte så här, världsfrånvända, hallucinerande psykopater. Nej. För då måste vi säga, jaha, okej, våra gudar ska ha blod. Bara, hur ska vi gå tillväga bäst? Och så sätter sig de ner. Och så resonerar de fram till att, ja, men då måste vi ta krigsfångar. Och så får de offra livet för det. Mm, mm. Och det är liksom min upplevelse. Vi kommer lite in till liksom ceremonierna sen. Mm. Men det är ju inte så här, ah, jag hatar dig, du är min fiende. Utan det är så här, jag måste tyvärr skära ut ditt hjärta och sådär. Och du vet, det är sånt som händer är, liksom. Och en dag kanske du skär ut mitt hjärta. Eller liksom, du vet, någon skär ut. Alltså det är sådär, man blir avrättad. Och då gick svångar bara, ja, det är jobbigt. Som det är liksom. Det var tråkigt att det blev min torsdag, tur den här gången liksom. Ja. Alltså, och det där vill jag minnas också ledde till att det var ganska vanligt med ritualiserat självskadebeteende. Alltså att man, det är såhär lite till vardags, skär sig i armen sådär för att det är blod till gudarna så. Ja. Men sen så har de någonting som har blivit väldigt uppmärksammat också. Det är det som kallas för Soshi Jaoyotl, det vill säga blomsterkriget. Och det är då alltså starkt ritualiserat så kallat sekundärkrig. Jag älskar att du säger ett ord som innehåller typ 4 x och 7 y. Jag tror sådär, jag fick till det. Det var snyggt jobbat där. Tack. Ja. Ja, Soshi Jaoyotl, det är alltså att man slåss på en viss plats vid en viss tid med en viss mängd krigare. Ja. Och det här fungerar dels som stridsutbildning för de redan existerande krigarna och dels då som religiös rit. Alltså det är blod som spills där, det går till gudarna. Amen. Så att Korn bryr sig inte om vem blodet är. Blood! Blood for the blood god. Ja, men det är ju typ det. Ja. Men och allt det här är liksom hur aztekerna ser på rättfärdiga krig. Ja. För det är ju precis som alla andra civilisationer, så vill de ha rättfärdiga krig. Mm. Men i praktiken är det ofta ett verktyg för att rättfärdiga ett krig efter att det utkämpas av materiella eller politiska skäl. Ja. Det vill säga, vi tog just den här grannstaden, vi tog 2000 krigsfångar, deras hjärtan och huvuden pryder nu någon vägg någonstans. Mm. Och det var för att de dödade en handelsman. Det var det. Ja, det har vi bestämt nu. Men sen så också det här med att det ofta är krig för det som krigsstorien älskar mest av allt i denna värld, det vill säga utöver Konrad och fransmän. Det vill säga logistik. Hooray! Ja. Det vill säga så att aztekerna saknar jul. Ja. Det gör de. Alltså inte som i högtiden, utan liksom de runda saker som man använder för att få fram tunga saker. Ja. Och packdjur. Ja. Och det här innebär att det är svinfort att förflytta varor. Ja. För vi har bara människor. Ja, som, precis. Ja. Så är det ofta ett viktigt krigsmål att tvinga andra människor att tillverka och förflytta varor till azteker. Ja. Precis. Vilket också är, det är ju ganska rationellt på något sätt. Men så det här är liksom ett imperium som har en mängd olika vasaller som gör saker åt imperiet. Yep, yep. Och det håller, och liksom vasallerna hålls på mattan via vasallernas insikt om aztekernas makt. Mm. Liksom. Alltså att de vet att de är mäktiga, så då kommer vi liksom inte resa oss. Mm. Och makten upprätthålls genom att vasallerna väger eventuella frihetstankar mot aztekernas sanslösa förmåga till våld. Yeah.
Ja. Så liksom den aztekiska delen av imperiet är rätt liten, men de är också i nästan konstant krig för att liksom dels ta terräng, men också bara så här upprätthålla sin image. Ja. Liksom så att vasallerna bara, kom ihåg nu, ni ser de här raden med krigsfångar som är på väg till Tenochtitlan och nu kommer liksom, ja, de kommer flås levande, hela den grejen. Det kan ju liksom hända er också när ni fuckar runt. I'm gonna make them an offer he can refuse. Och folk låter sig dock underkasta sig aztekerna eftersom, alltså aztekerna inte lägger sig i så där jättemycket hur de underkastade styrs. Alltså man har liksom de här initiala kraven och sen så får det som är okej, men ni har er jävla kung, alltså, så länge ni accepterar vår kung och våra gudar, fine, liksom skiter i om ni är en adelsoligarki som. Och då är det liksom ofta lättare att underkasta sig än att utsättas för den aztekiska krigsföringen. Och jag säger utsättas, för det är det handlar om. För nu kommer vi till den militära utbildningen och här ska du få introducera vår krigare i podden. Nej, men exakt, så här va, jag tänkte att vi skulle uppvisa vårt svarta bälte i pedagogik här och skapa en krigare i aztekriket. Så i vår tideräkning 1480 föds Kuautli. Det här är absolut, jag vet exakt hur man uttalar hans namn här. Stavas, skitsamma hur det stavas. Alla steknamn är ju på tok för många konsonanter, som vi har konstaterat. Hur som helst, Kuautli har turen slash oturen att födas i örnens tecken i den aztekiska almanackan. Och det här var ju ypperligt om man tänkte sig att han skulle bli en krigare. Underförstått, hans föräldrar Mattis ska välja det yrket åt honom. Alltså då är det liksom så här, gudarna har valt dig här nu, men ja. Han är då en av 10 000 som detta år bestäms bli krigare. För du pratar ju det här om 1,6 till någonting miljoner invånare ungefär. Alla bor typ i en jättestor stad också som vi kommer till. Ja. Och det, alltså jag tycker det är kul för att det kan vara 1,6 miljoner. Det kan också vara typ 3 gånger så mycket. Ja, vi vet inte riktigt. Nej. England vid den här tiden har 2,5 miljoner invånare. We can't have heaven cramped. Alltså, så det är imponerande jäkla mycket folk i aztekerna. Inte minst med tanke på att en civilisation utan jul. Ja, precis. Jag menar, Frankrike hade 16 miljoner invånare, vilket var stört mycket med medeltida mått mätt. Liksom. Hur som helst, Kuautli uppfostras och föds upp av sina föräldrar. Och de är för enkelhetens skull någon form av aztekisk medelklass. Där tyngdpunkten ligger på de uppgifter och åtaganden han, liksom alla i hans familj, har mot sin Kalpulli. Och det är typ, det bästa jag hittat är ungefär grannskap. Alla organiserades i grannskap på den här tiden. Och Kalpulli är fullkomligt central i aztekriket. Så inom dem organiserades odling och distribution av mat, religiösa ceremonier och fester. Och fester var dödsviktigt, bokstavligt och bildligt talat. Ja. Och den skatt och tribut som ska skänkas uppåt till staten och ungefär adeln, om man säger så. Det är väldigt approximately här när vi pratar om aztekerna. För det finns inte alltid liksom exakta översättningar. Nej, precis, för att de har ju en adel, men det är verkligen en adel-ish. Ja, precis. Så, alltså, det är liksom, exakt, för det är liksom vad vi översätter som adel, men de skulle nog se det som någonting annat. Och de skulle nog tyckas, för det är ju inte alls lika hierarkiskt. Nej. Eller det är liksom inte fel. Det är hierarkiskt, men det är inte lika stratifierat. Alltså att du kan vara adel, du kan vara samtidigt vara jaguarkrigare, men du kan också vara tillhöra de rakade som vi kommer komma till. Ja. För att det är inte en orden på samma sätt som jaguaren. Nej. Är. Alltså det är liksom det är som det är liksom det är väldigt mycket mer flytande än varför man tänker sig medeltiden. Ja. Sen Europa, men sen är för sig medeltiden i Europa också ganska flytande om man väl börjar grotta ner sig i det. Ja, men exakt, och präster är liksom inte så här, det är inte det är mer 40k. Let me preach his name. Någonting annat, fast det är också så här, de följer också med på ett annat sätt genom samhället. Det är lurigt där. Hur som helst, Kuautli, sa jag det, hans kropp tränas nu av alla, han tränas av alla hushållssysslor som han utsätts. Så att så fort någonting drygt ska göras, då ska Kuautli göra det, för hans kropp ska härdas. Och det här är liksom bära ved, hämta vatten med mera, och samtidigt så får han en rätt liten matranson. Så det är tufft nu liksom. Det är hans tid. Han får det, för han ska vänja sig vid lite mat. Och hux flux så kan någon komma och rycka loss honom från den här lilla gemenskapen och hans familj och bara, ja, härligt, du är nu 8 år, så nu ska vi gå 8-årsmarschen. Så nu ska du gå ut och bara gå i ett par dagar rakt ut i djungeln och sen ska du tillbaka. Frågor på det? Nej, framåt. Och allt för att liksom tukta på en liksom kaos-sätt. Och då menar jag inte kaos som i armén, utan kaosigt. Liksom. Ja, precis. Och det är också det här, hur det här är liksom, det här är en militär utbildning som är synonymt med uppfostran av barn. Ja. Precis. Det är inte så att om du ska bli tier 1 operator idag att du då börjar med att liksom, du är 5 år gammal, nu ska du göra Iron Man, utan du har ju liksom en normal barndom då. Men alltså i det här fallet, om vi har just din
vad kallar de? Kautali? Kautali kan vi säga. Ja. Ja. Alltså, när han är fyra dagar gammal. Ja, Kautli. Vi kommer misshandla det här språket kan jag säga. Men alltså, när han är fyra dagar gammal så presenteras han för symbolerna för sin pappas gebit. Ja, stämmer. Mm. Och om pappan då är krigare så ska då barnets navelsträng tillsammans med symbolerna för att han är krigare begravas i den riktning som fienden förväntas komma ifrån. Ja, ja. Inga konstigheter här. Det är mycket ritualer i det här samhället. Vid 20 dagars ålder så tas han sen till den lokala militärakademin. Alla aztekiska städer har en sån. Ja. Och där kommer han inspekteras. Ja. Och givet att liksom alla är med på att han ska bli krigare, då kommer han också antas redan där. Han kommer inte bo där 20 dagars ålder. Ja. Alltså, ja. Vi bara säger att han är alltså ett nyfött spädbarn. Ja. Och folk ska bara, bra lår! Lovande! Ordentlig nypor här! Biceps är det. Precis. Men över 10 års ålder, då slutar man raka barnets huvud. För innan det så tar man liksom de här obsidianskärvorna då, och så rakar man huvudet då. Då låter man det växa tills han blir 15. Orsak, långt hår indikerar att han aldrig blivit krigsfången. Just det, det är väldigt viktigt. Det är extremt viktigt. Då kan vi börja där. Så dagen D kommer nu i Kautalis liv. Han fyller 15. Och han ska nu liksom ta tjänst vid en av de här akademierna. Och den han väljer såklart då, för att det är då alltså Telpo Kalli, vilket är akademin för unga krigare. Det finns en akademi som jag fattar det liksom att det är liksom lite parallell för, och det är för präster, om man ska bli präst. Är det Kalmekak du tänker på? Jag tänker nog på Kalmekak, va? Ja, för Kalmekak är för adel och kungabarn. Just det, precis. Det är typ samma, alltså det är typ samma utbildning som för ofrälse, men de har, men de får även lektioner i statsmannaskap och sådär, och sen är ju också instruktörerna är från jaguar eller örnorden. Just det, precis. Så att det blir bättre där, ja, liksom. Ja, tydligen är, alltså, som vi sa, det finns mobilitet, men liksom Kautalis pappa kan inte liksom betala in honom. Nej. På den nivån. Nej, det kan inte. Så han väljer det, helt enkelt krigare, och de dagliga sysslorna fortsätter nu för Kautali, och pojkarna sätts nu upp i lag för att bland annat reparera akvedukter, gräva kanaler, laga och bygga vägar samt allt möjligt mer för att hålla den här megastaden i kärret flytande. Tenochtitlan bor i ett träsk. Ja, alltså på riktigt. Och liksom, alltså, aztekerna var, det är rätt coolt, de var liksom Mellanamerikas svar på holländare. Alltså hela deras historia hade so far gått ut på att liksom förvandla kärr och sumpmark, öppet vatten till odlingsmark. Utan hjul eller dragdjur eller, alltså så här, det är bara kids som går ut med typ spade modell järnålder och bara, höj, och det är ganska imponerande. Ja, det är ganska mycket utdikning blir det för unga Kautali. Men det är också det där med hur det är, alltså att när militärakademin väl tar över honom, det är ju verkligen då också att de tar över honom då. Ja, precis. För att det är ju liksom så här att pappan dyker upp med Kautali och liksom avsvär sig uttryckligen föräldraansvaret som nu övergår till militärskolan. Ja. Och de har en så här ganska latcho ansökan som är så otroligt rituell. Ja, ja, ja. Det är liksom så här typ ett A4 som man ska liksom bara dra liksom oavkortat så här. Ja. Han memorerar ett A4 med massa konstiga grejer. Och militärkommunen ska sen svara också. Och grejen är att det boken jag läste om där så var det liksom att de hade den direkta översättningen vad som sägs. Ja. Och då är ju det som om Navi skulle säga det. Ja, alltså att allting är metaforer. Ja. Och sen så är det liksom den översättningen till engelskan vad de menar. Så att liksom i ansökan säger till exempel föräldrarna bland annat då att akademin ska ta över Kautali exempelvis då. Ja. Med hänvisning till att ni uppfostrar örnar, ni uppfostrar jaguarer. Vilket för övrigt är ganska badass. Ja. Men det är också att de menar liksom att ni gör krigare liksom. Ja, precis. Ja, men det är rätt coolt. Och nu, alltså det Kautali lär sig nu, börjar med, det är jättemycket saker. Så att samtidigt som då han håller på med alla de här sysslorna, alltså dika ut grejer, så ska han drillas han då i krigföring av äldre krigare där. Mm. Och det här känner vi igen, alltså Sparta och vi tänker så här, riddarorna. Samtidigt då, Matti, ska han också lära sig alla möjliga religiösa ceremonier, sånger, danser med mera. Och det är det här vi kommer in på. Det finns liksom ingen uppdelning mellan det profana och det sakrala i aztek-samhället liksom. Nej. Utan det liksom blandas mycket hela tiden. Och samtidigt, alltså det är alltid så här, å ena sidan, det här var liksom, okej, nu tänker vi att han ska ju bli en space marine. We are the angels of death. Han är en krigarmunk.
Och det var väldigt jobbigt liksom. Alltså, man hade inte så många nöjen. Såvida inte han hade råd att ha en älskarinna, vilket var helt okej. Alltså, så där helt plötsligt så bara, ja, men kan du, har du råd att pröjsa in en älskarinna, så kör. Liksom. Det hade förmodligen Kao Tao Li inte. Som jag nämnde tidigare så var han då en rätt blygsam bakgrund helt enkelt. Vi kan tänka oss, och det här lägger vi upp lite bilder på, att Kao Tao Li på kvällarna spelade det här mesoamerikanska bollspelet Puk-ta-tuk med sina kamrater. Vilket fucking alltså, det uppfanns minst så gammalt som 650 före Kristus. Ja, okej. Så det var alltså uråldrigt. Det var alltså över tusen år, nästan tusen år gammalt när Kao Tao Li började spela det. Så det uppfanns alltså när staden Rom var 100 år gammalt. Ja, ja. Den här staden som kallas den eviga staden. Ja, och det är liksom första hänvisningen i, inte skriftliga källor, men någonting antar jag liksom då. Och Kao Tao Li spelar det här, och det spelas fortfarande idag i Mexiko. Så vi kommer lägga upp feta bilder på det. Och folk spelar det liksom utklädda som typ Jaguar-krig. Alltså tänk dig såhär Warpaint. Ja, alltså, det är balt. Det är balt. Ja, så det är ju Kao Tao Li. Ja, nej men okej. Men så, alltså, just den här utbildningen fortgår ju löpande. Och när det blir krig för den unge mannen då, han får följa med en krigare och agera sköldbärare slash lärjunge. Ja, precis. Och det här är liksom, det här är typ för att man, alltså dels för att man ska härda kroppen ännu mer. Ja. Någonting man har gjort hela livet med den här pojken, men också för att han ska liksom lära sig att se döden. Ja, precis. Alltså att han inte ska känna fruktan när fienden kommer springande i krigsmålning och liksom försöker döda folk, utan han ska vara ganska nära sin krigare som han bär grejer åt då. Men sen blir han egentligen 20 år gammal efter 5 års närvaro på militärakademin, och då får han via föräldrars, alltså, och det här är också lite lärt sig, för föräldrar frånsäger sig föräldransvar, men de har fortfarande en uppgift kvar här, och det är att de ska komma med gåvor till äldre krigare. Just det. Och det, alltså ju bättre gåvor, desto bättre fadder kommer då den unge mannen få. Och tillsammans med faddern så kommer han sen liksom dra ut i krig då, helt enkelt. För det är alltid krig. Och Kao Tao Li har ju fattiga föräldrar, så de har inte råd med så mycket. Nej. Vilket gör att stackars Kao Tao Li får en fadder som bara har tagit en huaktek som krigsfånge. Ja, det är ganska mesigt. För att alltså, det kan vem som helst göra. Ja. Ja, det är liksom så här, det är han där. Ja, du får honom så här, okej. Okay, kanske inte första femman så. Alltså en huaktäck, det är typ som att ta en full rysk. Som krigsfånge. Eller jag vet inte. Det är inte balt liksom. Nej, precis. Tyvärr. För att den unge mannens mål nu när han går ut i krig med sin fader, det är just att ta en krigsfånge. Ja, precis. Och lyckas man med det, och det kommer jag komma till alldeles strax, då kommer det innebära status. Och status är jätteviktigt i det här samhället. Ja. Men misslyckas han att göra det själv, nota bene. För att det är liksom, om man gör som grupp, då är det inte riktigt lika bra sådär. Alltså att om det är 4 krigare som tar en fiende som krigsfånge, inte så bäda. Så ni får lite status, men inte så mycket liksom. Så att han ska liksom, jag har tagit en stark militärt utbildad levande människa som krigsfånge i närstrid, som senast efter 3-4 krig. Gör han inte det, då rakar man hans huvud. Just och det är det. Sen omöjligt för honom att klättra hierarkin för resten av livet. Det liksom, det går inte. Nej, det, för att nu är det liksom, du är för dålig helt enkelt. Vi kommer håna dig resten av livet för att du inte kan göra det. Alltså, hur gör man? Alltså, såhär, om jag skulle liksom såhär, försöka brotta ner någon annan människa som är typ lika stark som mig, är svin rädd, beväpnad. Alltså det är liksom, det är ju inte lätt att göra det här. Det, alltså så Kao Tao Li, får han vara med om när han tar sin första då, och det tar han under det här, inte blomster, han går ut i ett blomsterkrig först, och det, jag vill bara säga det, alltså förmodligen fick han dåndimpen av att se det oerhörda bling-bling som hans armé ställde upp med i form av fjädrar, personliga sandaler, djurhjälmar, leoparddräkter, fetischar, grälla färggranna kläder och oerhört dekorerade sköldar. Alltså det här, jag har lite bra illustrationer som vi lägger upp i extra material kring det här som är balt liksom. Men alltså så här, som jag kan beskriva för er då, så här, hur du tar en krigsfånge, Matti. Du slåss lite och sen lyckas du få ner han och liksom, alltså säg att du med din klubba lyckas få ner honom på marken. Då finns det liksom motsvarande bollkallar. Alltså ännu yngre pojkar som står bakom linjen och springer fram och liksom kastar sig över den här och snörar ihop han liksom. Så det är liksom inte du som personligen ska göra så här ett brottargrepp. Nej. Alltså, men fortfarande skitsvårt. Svår och farlig uppgift för bollkallen. Alltså det är finfarligt. Ja. Gud. Underbara lyssnare, Gösta Ved och Artefakter AB kommer nu med veckans deal för dig. Hooray!
Inspirerad av aztekernas episka leopardhudar, örnstandard och demonhjälmar har firman med dess namn i spetsen styrt upp en svensk variant. Vad sägs om att vi nästa hemmamatch bärar den svenska fruktade rävens skinn och skrämma slag i motståndarlagets supportrar? Just har nämligen trålat med jägarna han känner och kommit över en hel del kadaver som har legat för en spottstyvel, så även doften kommer att golva dina nemesis. Mattis, du bär väl den här vid varje föräldramöte för att få din vilja fram? Jajamän, ni hör. Köp nu! Ska jag gå igenom lite militärstatus nu då? Ja, gör det. Okej, men det, alltså, de jobbar, jag ska kunna jobba som romarna. Alltså, de ärver och förbättrar beväpning och militärorganisation från andra. Alltså, ja, ja. I deras fall Toltex, ja. Inte minst då. Och generaler, officer finns, men som sagt är allting mycket mer flytande. Ja. Så det är liksom, jag menar, alltså, som exempel då, en präst kan vara en jaguarkrigare och så vidare. Ja. Och alltså, befordran baseras uteslutande på antalet fångar man har tagit. Ja. Alltså, om jag undrar som jag tjatar så är det för att aztekerna var lite tjatiga. Alltså, de var besatta vid tanken att ta fångar. Så den stora breda massan av infanteri är inte de här coola man tänker sig med jaguarpälsar och sånt där. Nej. Utan det är några som kallas för iauquisque, som är liksom, alltså de är typ, alltså, så här, bara mobiliserat folk så. Alltså de har inte nödvändigtvis gått i militärakademi och liknande, utan det är liksom så här, vi tar lite hantverkare och så där, och så får vi köra liksom. Ja. Men de kan fortfarande klättra i civilsamhället genom vapenbragder. Så det är nog inte helt impopulärt, för alltså de kan liksom kriga sig till att bli lägre adel. Mm. Och det gör också då att det militära utöver prästerskap och handel, det är liksom, det sätt man kan klättra på i aztek-samhället. Ja. Och det är förmodligen också det vanliga sättet att klättra på, för att alltså prästerskap, det är inte så jävla många. Nej. Och alla kan inte vara handelsmän, men Nej. Det finns alltid ett behov av svinmånga soldater. Ja, alltså under den här perioden, alltså förutom rena liksom erövringskrig som pågick i flera liksom år, alltså så är det ju de här konstanta blomsterkrigen. Mm. Och de är ju inte så, hur ska jag uttrycka mig, de är inte så livsfarliga, de är farliga. Ja. Men samtidigt ger ju, alltså syftet är ju att ta krigsfångar. Så det är liksom, man har ju på ett vis, det är skitsvårt att ta en krigsfång, men det är också man har också krattat manegen så mycket som möjligt. Till exempel under de här blomsterkrigen, då håller man inte på med avståndsvapen. Så nej, det är inte så att du måste vada igenom med en massa pilar. Man håller inte på med liksom, jag vet inte vad jag ska ta till med, alltså massa krigslistor och sådär, utan det är två, alltså det är live. Ja. Eller det är live, fast med riktigt, två linjer med boffervapen killar som... Ja, men det är ju att man har kommit överens om, vad ska vi ha med oss? Alltså det är extremt ritualiserat. Mm. Men efter Jaukwiskwe så kommer yrkeskrigarna, och de graderas efter hur många fångar de har tagit. Ja, då. Så och nu, du nämnde det här med bling-bling, för här kommer vi till bling-blinget. För alltså, en fånge, det liksom tingar det som kallas för den modiga krigarens cape. Ah. Så då får man en liten cape då i gala färger. Ja. Två fångar, då får man en mantel med röda detaljer. Ja. Tre fångar, en färgglad tunika till lika status som Tishkau, som anför unga krigare och utbildar dem. Ja. Fyra fångar. Ja. Det tänger fina vapen. Alltså fyra fångar, då är det ganska högt upp i näringskedjan. Ja, men du är duktig då. Det tänger fina vapen, en mantel med två svarta ränder och orange kant. Ja. Och det här är också det här med att vi kan inte förstå vad det här innebär. Nej. Alltså för aztekerna betyder det här oändligt mycket. Alltså det är liksom, oj, svarta ränder, orange kant. Alltså att man ser det på stan, bara, herregud, där går liksom en primark bland människor. Alltså, ja, men det är inte heller liksom, det är inte så här att du, som att du går runt med liksom, vad ska man ta, jägarbåge. Eller liksom, eller jo, det är typ som att... Ja, men det kanske är det. Alltså, det kanske är som att du skulle gå runt i jägarbåge jämt. Ja. Och alla skulle veta vad det betyder. Precis, precis. Alla skulle tycka att du är badass och bara, shit, han kommer in på min butik här. Vill ha... Precis, exakt här är mattor billigare. Ja, här är liksom, alltså, alla skulle förstå vad det är liksom. Precis, ja, men exakt så. Precis. Mm. Och sen också utöver, och det förstärks nog lite grann att du får liksom också naturligtvis en ny titel för att ta fyra fångar. Och den är du Tequihau, vilket är typ så här... Alla antecknar för övrigt. Ja, ta fram det med T-E-Q-U-I-H-U-A-H, ifall ni undrar, för det är lite starrigt ibland uttalat. Men det här är typ, alltså, veterankrigare slash triaria, alltså, de har lite liknande funktion så. Ja. Fem fångare. Ja, nu. Ja, nu jävlar. Då blir du så kallad stor ledare, det vill säga Quau Huat Kattel. Men bara givet att man tagit fångar från farliga folk. Ja. Alltså, du nämnde ju det här liksom med att det är en gradering i vilka folk det handlar om. I allra högsta grad, ja. Ja, men för grejen är, alltså, om du tar 10 fångar från fega folk så ges ingen mer ära. Då är det stopp vid 5 fångar. Liksom. Så efter 4 fångar så måste det vara de vi vet kan slåss för att det ska liksom räknas, leda till mer status. Och det här håller ju alla koll på också. Ja. Men tar man däremot efter 5 fångar ytterligare fångar från ett farligt folk, då blir man general. Ja. Det vill säga,
Tlakatketkatl. Då är det helt plötsligt så här, du är bra på att leda folk. Ja, vi behöver ingen stabsskola. undrar om det är så här befordran sker inom typ så här Black Army eller alltså alla de här fotbollsförgång-grejerna. Alltså, du bara spöt på 3 stycken hammarbyare. Det betyder att du får organisera nästa bussresa. Du har druckit 12 öl. Jag kan du... inte läsa. Antar att det är så det funkar. Jag vet inte. Nej, men då, och det här är också på något sätt orsaken till att jag tycker det är rimligt att kalla de här för krigare snarare än soldater. Ja, alltså ja. Just att det bara handlar om ära. Ja. Ja. Ära och status och inte liksom att du liksom så att det går någon sån kaptenskola om du framför ett kompani. Utan Nej. Det är liksom bara, hur bra är du på att slåss? Hur bra är du på vårt sätt att slåss? För alla ära det betyder sig dels dessutom ut under det som kreativt kallas för, citat, de flodda männens festival. Slutcitat. Och ni ska inte bildgoogla det kan jag säga. Det är ingen trevlig festival. Och ju mer ära en krigare vunnit, desto fler juveler, standard, krigsmål och så vidare bär han i strid naturligtvis för att skitsamma om det är vägen. Och sen har vi då liksom som det är liksom som en side grade och en upgrade på samma gång. Ja. Och det är ordenssällskapen då som är liksom verkligen krigareliten. Ja. Och då är det liksom örnkrigarna och jaguarkrigarna där distinktionen typ handlar om klädseln men prestigen är mer eller mindre densamma. Båda, alltså jaguarkrigarna är ju de som vi vet mest om på grund av att vi spelat Age of Empires 2. Jebjok! Ja. Där de är jättebra. Ja. Men, och där finns örnkrigare med också för sig. Men de här också, de är också strikt meritokratiska för att du ska kunna liksom ansöka så ska du ha tagit 4 fångar. Ja. Och det spelar liksom inte så stor roll vem du är innan det. Så länge du har tagit 4 fångar så kan du bli jaguarkrigare. Ja. Sen är det mer troligt att du tar 4 fångar om du gått i den här alltså adelsskolan. Ja. Så, snarare än den liksom allmogeskolan. Den för typ präster nästan. Nej. Ja, precis. Att det är den som alltså Kalmekak, alltså den som går till liksom kunga söder och adels. För att du har ju då bättre instruktörer helt enkelt. Ja. Precis. Och det är liksom, jaguar och örnkrigarna ges då, alltså, de ges särskilda privilegier i stil med rätten att bära sandaler i det kejserliga palasset. Ja. Ytterligare en grej som jag antar är helt, alltså, det är förmodligen så här som är så helt sjuk för stekerna som vi bara, ja, men, absolut, nice. Ja, det är så stört, det är tygstycke eller en sko, alltså, det är så små grejer liksom, ja, tycker man. Ja. Sen får du också ha älskarinnor, du behöver inte betala för liksom, rätten utan du får ha det liksom, hur du vill. Och naturligtvis, sist men inte minst, du rätten att äta människokött också. Boy. That escalated quickly. Ja, just det, för den får vi inte glömma. Den som alla suktar efter. Ja, allt absolut. Ja, det vill man ju. Just det här som ses som en ära är också lite tokigt. Men och över jaguar och örnkrigarna så har vi då de som, alltså det är typ den översta nivån. Och det är liksom det här med att... Det är tier one. Det här, ja, men det är liksom, det, men alltså, det här är tv-spel. Alltså, ja, det här är liksom när du har fått upp din högsta form av barack liksom. Ja. Det kostar jättemycket pengar och det kostar 3 törn att rekrytera varje enhet. Ja. Då får till slut några som kallas för, nu ska vi se här, Quauxchique, som betyder de rakade. Det låter lite coolare på engelska, för det är the shorn ones. Då. Ja. Och då är det alltså att de har tagit 5 eller 6 fångar, lite beroende på folk, och genomfört 20 vågade vapenbragder. Och då halva huvudet målas blått. Jag älskar att någon håller koll. Någon liksom skriver upp, så här, titta på, så här, ja, krig. Jag bara, en? 2? Nu gjorde han där en. Precis. Ja, men också det här med att alla vet vad precis allt det här betyder. Ja. Och det, vi gör ju också det. Vi har alla möjliga sociala konventioner som är underförstådda för oss. Ja. Men just eftersom de här är helt alien för oss så framstår som liksom alltså det är så neurotiskt allt här. Men så halva huvudet målas blått, andra halvan målas rött och så har man en hårtofs över ena örat, så varför inte? Och de bär dräkter av fjädrar snarare än en hud, ordnarna har liksom det sist nämnda då, men de är också jaguarer eller örnar. Ja, så de lägger det på sin tidigare. Precis. Alltså de har flera patches här liksom, flera bågar. Ja. Mm. Precis, så liksom, de är liksom, det är mer alltså att bli en av de rakade. Ranger och Special Forces och Airborne. Ja, och men liksom, exakt, alltså det är liksom det mesta du kan bli. Men du är fortfarande ranger så att säga. För att du är liksom, det är med, alltså att om du har den här ansiktsmålningen och den här huvudtofsen, då är du då med, alltså, det är mer som ett tecken på att du är en sjukt skillad krigare snarare än att du tillhör ett eget sällskap då. Men är det här de samma som du kallar de rakade liksom? Ja, det är de rakade. Ja, just det, precis. Men då är det väl också så här att om du går med i dem, då liksom viger du ditt, alltså om du tackar ja till det, så viger du ditt liv åt krig liksom. Som jag har förstått det, De var lite tossiga. Ja, okej. Okay. Men med det sagt, ska vi gå igenom lite utrustning, Per? Ja, let's. Mm. Vi börjar med vapen, för det är därför alla är här. Ja, och det är viktigt. Alltså, astekernas utrustning går ut, liksom, dela in i det som är helt standard för alla folkslag någonsin. Ja.
Ja, det, ja. Och till det som är helt eget. Ja. Så ja. När det gäller vapen så standard är liksom bågar och slungor. Ja. Och det som sticker ut är att de har obsidianspetsar på pilarna. Ja, vi måste någon gång prata om slungor. Alltså slingers generellt. Ja, för det är någonting som bara... Alltså så här, det glossas över alltid i så här fina medeltidsgrejer. Mm. Då går man alltid direkt på så här pilbåge, blir ranged, då blir det så här pilbåge eller armborst. Slungor är så här helt banana. Alltså det är typ jäklar vilken explosion. De spränger den här bomben. Förlåt. Alltså så här små sten som så här slår igenom plåt. Alltså liksom, eller blykulor så för att vara ganska vanligt under antiken också. Men precis. Vi lägger upp en länk till någon så här YouTube där någon galen amerikan är slinger liksom. Jag blir ett specialist på slinging. Ja. Men obsidian är i alla fall det som man har på pilspetsen, för de har ju inte stål på det sättet som, eller de har inte det stål helt enkelt. De har inte stål, nej. Det är stelnad lava och enligt en författare, jag kan inte metallurgi eller vad det nu är, blir när man pratar om motsvarande geologi? Stenar. Geologi? Nej. Ja, det kanske blir det. Men så är det ungefär 3 gånger vassare än stål. Så att, alltså, det är bräckligt, men det är vasst så inåt helvete. Ja, ja. Men det här är ändå ganska standard. Men sen så har de något som heter atlatl, som är en, det är också som en slunga. Mm. Men det är mer som alltså att man har som en stor trästav istället för att det är liksom en liten läderrem och 2 trådar. Ja, precis. Och den här, man tar den här trästaven och så sätter man fast ett spjut i den. Ja. Och då är det till för att man ska kasta spjutet längre. Alltså för att det blir ju så. Man får liksom en rejäl hävstångseffekt då. Och det här är god precision ifall man liksom, duktiga personer använder det. Ja. Och kunde enligt spanjorerna slå rakt igenom stålrustningar. Ja. Så att de är farliga som fan, de här grejerna. Det här var väl ett kastvapen som var hög status. Ja, det var det. Ja. Det är för mig att det är jaguarerna och örnarna som använder det snarare än liksom stora breda massan. Så för stora breda massan, de kör oärorika vapen i stil med bågar och slungor då. Ja. Men sen så har de något som heter Tepostopili, som är liksom, det är ett spjut med ett långt blad och är upp till 2 meter långa. Men det här är liksom, det används mer som en hillebarn spjut. Ja. De ser ganska latsa ut. Men sen naturligtvis det som är det absolut mest ikoniska. Det är en sån som Kowoutli har, alltså under sitt första blomsterkrig. Så det är liksom, det är inte det sämsta. Mm. Men det är heller också så här, du är, i och med att du är typ den här väpnaren, så får du inte ha det här som du ska komma till nu, utan du får ha det här liksom lite mera avståndsvapnet. Så det är svårare att, jag tror också möjligtvis att det är svårare att ta krigsfångar med det. Jag ska det inte låter rimligt med tanke liksom. Att du är på längre avstånd än om du använder det som vi ska komma till nu som heter Makuahytl. Man hör ju på ordet att det här är skräckinjagande grejer. Ja, alltså, det är ganska läskig grej, för det här tror jag att många känner igen. Det är alltså en blandning av ett svärd och en klubba. Och det är alltså 60 centimeter rader av obsidiantänder på en trästång då, som är kanske 90 centimeter där. Det ser ut som ett chainsword liksom under stenåldern. Ja, det är precis. Ja, men exakt vad det gör. Alltså för att hela alltet är nästan 1 meter långt. Då, och så var det 2/3 är obsidiantänder. Då. Det kan vara längre än det, ska jag bara säga. Men jag tror de flesta det finns är 2-handsvarianter liksom. Också. Ja, precis. Mm. Vilket också är alltså, 2-hands-chainsword. Ja, inga konstigheter. Återigen, tänderna är ju av obsidian, så de bryts och slår sönder ganska lätt. Ja. Men de går att ersätta ganska snabbt, vilket de även gör i strid ibland. Alltså de rör sig undan lite grann och sen antar att de har en liten påse eller någonting. Bara plopp, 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 plopp. Och det här påstås ofta har varit gjort för att skada, för att förenkla det allting kretsar kring, det vill säga ta krigsfångar. Ja, ja. Alltså att, då ska vi liksom skära folk så att det gör svinont och de inte kan fortsätta strida. Så de säger aj. Ja, så att vi ska kunna fånga dem och sen så släta iväg dem till tempel. Ja. Liksom. Men samtidigt så påstår konkistadorerna att en Makuahytl kunde alltså hugga huvudet av en människa med ett hugg och hugga huvudet av hästar med ett hugg. Ja. Det är liksom, så att får du in en kyss med de här så är det nog ganska farligt. Ja, sen har de ju rustningar också, då är det liksom lite samma grej där, att de har en del som är ganska standard, en del som sticker ut lite mer, då är det liksom sköldar i trä och hud, prydda med fjädrar, I sleep. Ja. Men sen kommer det till real shit då, och det är liksom krigare utan prestige som bär höftskynken och krigsmålning. Ja. Mm. De får inte ha någon rustning att tala om. Men det här tror jag också är sådana här alltså, framstampade borgare typ, eller motsvarande. Precis. För Kowoutli, han är ändå, alltså där krigare på hans låga nivå när han gick in i det här, då var det en slags väst, vit väst, ungefär som ser ut som den här vadderad som riddar hade under sina rustningar. Det heter ju något sådär. Man kan ha det i Witcher 3. Gambesoner. Ja, precis. Tack. Som typ en gambeson. Precis, ja, men exakt. För det är liksom flera lager av ospunnet bomull. Ja, exakt. Precis. Och precis som en gambeson så fungerar det faktiskt bättre än vad det låter som. Alltså för att tyg, alltså så mycket tyg tar ändå emot ganska bra mot till exempel hugg.
Ja. Sen så liksom, om du går upp lite grann i nivå, då får du ha något som heter ett lahustitel, som är liksom en heltäckande läder, hud, fjäder, dräck som ger liksom extra skydd över den bomullsrustningen. Och sen naturligtvis oändligt med bling-bling som visar krigarens status. Alltså folk har ju liksom, jag vet inte, vad är det? Vad har man det? Också någon sån här Warhammer-grej, att folk går ju runt med sin egen standard fäst på ryggen. Självfallet. Inga konstigheter. Nej. Alltså som får liksom så polska bevingade husarerna att framstå som så här höjden utav lågmäld smakfullhet. Liksom. Alltså det är helt sjukt. Det är också det här med liksom att det här indikerar inte förband utan krigare. Det där är den här individen som är lite extra häftig, och det ser ju på hans flagga. Väldigt mycket tv-spel. Ja. Alla har sina egna så här skins på guns. Och så precis. Men alltså, nu har vi liksom pratat om själva strukturen för det här. Mm. Om man ska beskriva liksom ett fälttåg och till, så är det liksom att först avgör man hur stor styrka som krävs. Ja. Är det ett litet krig så räcker det med att man bara drar iväg krigarordrarna, så jaguarerna får ut och jaga. Liksom. Ja. Storkrig, då sker mobilisering. Ja. Och dessa utkämpas från höst till vår, eftersom jordbruk och regn dikterar när man kan slåss. Just det. Alltså, om det behöver mobilisering, då behöver, alltså, det leder till arbetskraftskonsekvenser så, för civilsamhället. Här, är det väldigt, det, här känns ju väldigt mycket i Europa. Så, liksom. Ja, ja, men absolut. Ja. Men alltså, återigen, det är inte alls ologiskt där. Nej. Alltså, aztekerna som helhet är inte ologiska om man ser till det de vet om världen. Nej. Det de vet om världen, det är att den kommer gå under om det ger gudarna blod. Ja. Och byggstenen för en armé är en 8000-mannagrupp under en chef som försörjs av sin hemstad. Ja. Och när jag säger 8000-mannagrupp, så vill jag nu hänvisa till medeltiden, den töntiga småskaligheten. Där alltså, man invaderar Skottland mer, alltså, något hundratal år tidigare. Det är så här typ 12 000 man. Det här är byggstenen i aztekiska armén. Ja. Det är liksom, det här slår legionerna på fingrarna i manskap. Ja, och det här, rätt om jag fel, är det här per kalpulle, alltså per grannskap ungefär? Precis. Ja, men ja, precis. Ja. Om det är hemskt. Ja, det är bara för per liksom civil enhet. Ja. Så de ska, minns inte så storleken dock. Jag har hört någonting, siffran 20 stycken. Det är många krigare. Ja. Det är väldigt många krigare. Ja. Och sen så, och de här 8000 mannagrupperna, det är inte heller liksom bara en hord, utan man delar in dem i 400 manna förband som kanske i sin tur delas in i 20 manna styrkor. Så det finns liksom motsvarande kompani och även kanske pluton då. Amen. Och därtill förmodligen tillfälliga styrkor om 4-5 gröngölingar anförda av en veteran liksom, som ska visa dem hur man gör. Och veteranen strider då bara om ynglingarna utmanas av en fiende veteran. Så att även liksom ett faktiskt krig är väldigt ritualiserat. Så att veteranen står där och bara, aha, där är en annan jaguarkrigare, dig kan jag slåss med. Men så länge jag bara ser de här andra fiendens gröngölingar, jag tänker ju inte nedlåta mig. Det får ni fixa på. Det känns framåt i stridens hetta. Alltså, lyckas du hålla koll? Ja, det är ju fantastiskt. Och det som jag tycker är värt att notera här, det är att det finns återkommande påståenden om styrkor så stora som 200 000 man. Ja, det är helt bananas. Alltså. Det är helt stört, och du kommer gå igenom det lite nedan. Men det kan ju tillägga sig att Stockholms befolkning på den här tiden är typ 10 000 personer. Ja. Och vi kan liksom inte försörja fler i Sverige med mat, för då skulle alla svälta ihjäl. Nej, alltså, jag kan ta det här. Först, jag ska berätta lite om hur det här påverkar Kautauli, men först liksom, ett exempel då som jag stött på man har ju försökt förklara hur aztekerna kunde liksom upprätthålla sådana här enorma arméer. Alltså vissa säger såhär 400 000 man det här är jävla, under vissa fälttåg. Men helt enkelt det, vi var inne på det, de har ett sinnrikt logistiksystem med depåer och framskjutna lager hos sina vasaller. Mm. Men sedan var det så här att alla civilisationer i Mesoamerika på den här tiden var liksom medeltida mått med dopade. För att de hade ett överflöd av proteiner i form av majs. Mm. Alltså majs, det är typ som dagens majs. Bönor och squash. Liksom. Mm. Alltså det odlades svinlätt. Så att det liksom bokstavligt talat så växte på träd, helt enkelt. Och sen om du lägger till att klimatet heller inte krävde att du käkade en massa för att upprätthålla kroppsvärmen. Mm. Samt att aztekerna var mästare på lantbruk. Se vår utläggning om att de dikar upp grejer och liksom, de fattar hur saker och ting funkar. Så har du då en fin möjlighet att så här, underhålla arméer på distans på typ 100 000 man på den här tiden, vilket är helt stört. Precis. Med alla mått med. Det är svårt idag. Det är svårt idag. Alltså, de tänker ju även strategiskt. För de marscherar alltid längs floder för att få vatten. Så att inte alla ska bara törsta ihjäl. Vilket, om man tänker Chaco-kriget till exempel. Där dör ju typ alla hela tiden av vattenbrist och törst. Ja. Och sen en annan grej är ju också det här med, du nämnde depåer. Det är ganska vanligt att det är bara så här en allierad stad. Ja, ja.
Precis. Som finns längs Marsvägen. Och ja. man skickar ut folk bara, tja, vi kommer dyka upp snart. Ja. Vi tänker ha käk. Annars kommer ni ingå i det här kriget, kan vi säga. Om man skickar iväg de här, det är cool, de här 8000 man-enheterna, de beter sig som Napoleons divisioner. Ja, just det. Fast bara liksom 400 år innan Napoleon och utan jul. Ja, ja visst. Så de, bara, de fattar så här, okej, nej men första, okej, så här, det är liksom, vi stegar avmarschen liksom, med jämna mellanrum så att de kommer till depåerna, har tid på sig att käka, vila upp och gå vidare liksom. Och sen samlar vi de här när det passar. Och hur man gjorde det, det vet jag inte. Alltså det är så... Ja, men röksignaler faktiskt. Men när man ska dra iväg då inleder man den på det enda rimliga sättet, det vill säga man går till de större templerna. Ja. Och sen så där får alla sina vapen och så skär de sig i underarmarna för att offra eget blod till gudarna. Rimligt. Ja, men inga konstigheter. Prästerna gör det de gör, det vill säga de offrar människor då till samma väldigt hungriga gudar. I obey without question. Ja. Och försöker spå in i framtiden då. Ja. Och sen så drar prästerna också med sig sina vapen. Ja, för ja, de ska ju också vara. Ja, ja, ja. PGA 40K-feelingen fortsätter här oförminskad styrka. Absolut, ja, ja. Absolut. Och sen så klär man krigarna vissa färger och ger dem vissa standarder för att visa tillhörlighet då. Och först ut i fiendterritorium, det är spioner. För deras uppgift är att upprätta kartor över fiendterritorium och bara reka i största allmänhet. Och de håller sen, när de väl kommer ut i fält då, så håller de förmodligen en marschhastighet på 19-32 kilometer per dag. Mm. Det är rätt bra för den tiden, skulle jag vilja påstå. Alltså... Ja, alltså bagation är ju på 20 kilometer per dag. Ja. Det är bra. Det är Operation Art, Mattis. Det är deep battle. Då blir det mycket mer imponerande. Ja, absolut. Särskilt när man gör det här till fots då. Och marschordningen är då, prästerna går först, sen de militära ordnarna och veteranerna, sen det liksom gängse fotfolket och sist allierade städer. Alltså det krigare från de allierade städerna. Ja. Och läger, här är också ganska romerskt, för det upprepas varje kväll där man liksom börjar bygga lägerplatser efter, liksom, man börjar bygga det, liksom det som har mest prestige. Så att liksom om kungen är med, vilket han ofta är, då liksom då vi börjar med hans grej, liksom, så hans boning. Och sen så jaguaren och så vidare. Och gamla krigare som egentligen inte kan slåss längre, de får ändå följa med, för deras jobb är just att organisera läget, samt också informera fruar där hemma om att ja, men just din karl råkade stupa här då. Just det. Men nu ska du berätta om ett helt obetalbart fälttåg här, så jag. Ja, det ska jag absolut göra. Men okej, så Cao Tauli under den här tiden, det har gått väldigt bra för honom. Han har hållit på nu i kanske 5-6 år ungefär, så han har tagit 4 fucking krigsfångar. Det har gått jättebra för honom. Ja, han är nu veteran. Och som du var inne på, så med den här statusen så kommer inkomster, och det har gjort att han har kunnat gifta sig och starta bygget av ett hus på sin familjs typ ägor, compound liksom. Han är nu på ett marsch, och nu snackar vi liksom folk mot folk. Nu jävlar, de är på marsch mot mixtekerna. De är farliga på riktigt, va? De är farliga. De är högstatus de är högstatus fiender. Och Cao Tauli käkar lite, de har gjort en rast, och han står och käkar lite tortillabröd som hans fru har lagat åt honom, och som han har med sig i sin stora korg, som såklart inte han bär, han har ju nu en väpnare. Men liksom, så även om vi pratar om liksom att vi är djupt imponerade av aztekernas logistik, så var det också för, alltså så här, du tar ju ändå såklart med dig din egen mat och äter förmodligen av den först liksom. Hur som helst, genom en slump så står Cao Tauli post vid lägerkanten den natten då en aztekisk handelsman slash spion, som du var inne på, han dyker upp sårad och svulten. Han berättar att fienden Tututepec befäst sin stad, och det är en del av Mixtek-riket, men att han som hämnd för att nästan bli dödad av Tutepec, för de kom på att de var spioner. Han har kastat en besvärjelse över dem. Han ska kasta en besvärjelse. Det här gör Cao Tauli otroligt imponerad. Han tar det på fullaste allvar. Det här är helt obegripligt för oss. Men det finns en anledning att de här besvärjelserna liksom inom säkerhets krigsfång faktiskt kunde ha effekt. Alltså psykologiskt förstår vi det. Det är en placebo liksom, de slåss bättre. Men man, tydligen var det så också att man kunde elda särskilda växter, och då kunde röken driva in och faktiskt gör så här att, men det var inte så att folk dog. Nej. Men att så här, fienden blev lite illamående och slogs lite sämre. De blev lite sega liksom, för att vi har haft det är kemisk krigföring på 1400-talet. Men det känns ju också så här väl lämpat för Sydamerika, för det, om man läser om Sydamerika känns det alltid som att allting som växer är på något sätt psykedelia. Det är helt otroligt. Så nu kommer de äntligen fram till de hatade mixtekerna i sin stad Tututepec. Och Cao Tauli med stegar under beskjutning, så lyckas han och hans krigarkollegor ta
inta staden. Mm. Men och det här är problemet. Det är ingen strategisk seger. För att civilbefolkningen och armén har retirerat upp bland kullarna. Och förstärkning för dem var på väg. Så, och i denna krigföring, det här suger lite grann för Cao Tao. För det är väldigt svårt att ta krigsfångar här, Mattis. Ja. Alltså, om fienden hela tiden drar sig tillbaka under ordnade former upp i berg. Du kan liksom inte springa fram och klubba ner. Och det här gillar inte aztekerna. Nej. Det är därför misstänker fruktade, för att de springer sig iväg hela tiden. Det är svårt att ge gudarna exakt, mat. Och exakt, och så skjuter de kanske pilar. De är fega eller någonting. Ja. Liksom. Nej. Så att Cao Tao, han har dräpt många istället. Ja. Men var nu vid solnedgången då utmattad och självsårad. Flera dagar av anfall och försvar slutade till slut med fredsöverenskommelse som aztekerna drog på munnen åt. Återigen, visst, man har kunnat plundra till sig guld och ädelstenar, men det är det här med krigsfångar. Ja. Ja. Inte bra, nej. Ska jag avsluta Cao Tao? Jag tänkte dra strid. Fredrik, jag ber Fredrik om ursäkt. Men om man tänker sig liksom ett regelrätt fältslag där stekarna kör, då är det liksom att man inleder, för du har gått igenom belägringar vanligt. Ja. Fältslag också ganska vanligt faktiskt. Ja. Och bataljerna inleds med gryningen. Och som sagt sker det strategiska sambandet med röksignaler. Ja. Det taktiska sker med trummor, horn och krigare som slår på sina sköldar och ropar sin stads namn. För de kommer ofta från flera olika städer, antingen stekiska eller allierade städer. Stridstekniskt samband består av standard, och tappar man standarder så drar sig förbandet tillbaka omedelbart. Mm. Mm. Och det här är liksom inte för att de är fega, utan det är för att man anser att kommer inte veta var de ska framrycka ifall de inte har standarder att följa. Liksom. Nej, så de drar sig undan för att inte bli avskurna helt enkelt. Mm. Den hårda kärnan består av veteraner med kroppsskydd, sköld, Makuaitil och Atalatl. Mm. Och runt om finns en massa noviskrigare med sköldar, närstridsvapen, men inga rustningar. Och därefter den här breda massan då av icke-yrkeskrigare som har bågar och slungor. Ja. Och stridsförfarandet då, det är att oproffsen, alltså den breda massan, de inleder med några minuters bekämpning på 5-6 meters avstånd då, där de bara liksom skjuter bågar, kastar slungsten och så vidare. Det är rätt nära, ska jag vilja påstå. Det är ganska nära. Mm. Alltså, jag tror inte det var några häftiga bågar här. Nej. Som då just använder dem på det här liksom nästan närstridssättet. Så. Men därefter framrycker proffsen och kastar sina atlatel under mars. Och därefter, vilket också är ganska romerskt. Jag tänkte precis säga det, pilum. Det är väldigt liksom. Mycket pilum då, men också tecken på god utbildning. Att man kan marschera och använda det här ganska komplicerade kastvapnet samtidigt som man drar liksom. Ja. Och sen då när man närmar sig så är det dags för närstrid med spjut och Makuaitil. Och först i smeten är just de rakade, alltså the shorn ones. Of course. Ja, och de strider i stridspar och är edsvurna att aldrig fly fältet. Ja. Ja. Därefter så följer jaguarer och örnar som i sin tur följs av noviser då, alltså krigare, men du har liksom ännu inte tagit tillräckligt många krigsfångar för att bli jaguar eller örn. Men innan alla egentligen så är det först ledarna. Ja. För att återigen, de är ju liksom ledare för att de är duktiga på slåss, inte för att de är duktiga på att liksom planera stadsarbete. Och de som flyr utan tillåtelse, de dödas naturligtvis på plats och ställe. Absolut. Så att det är liksom bara så man gör. Och aztekerna är i regel fler än fiende, och efter den här beskrivningen av de här hundratusentals manarméer. Man förstår det. Ja, alltså man förstår att de i regel är fler. Ja. Och de eftersträvar konstant flankeringar och omringningar. Och det här är naturligtvis då för att om man flankerar och omringar en fiendestyrka, då är det, säg det i kör, lättare att ta krigsfångar. Alla krigsfångar i världen får man då. Äran är total. Men man tar gärna till skenreträtter då. Ja. Alltså att man låtsas att man blir rädd och så springer man sig iväg. Men det är mest för att man då ska kunna genomföra ett överfall under fält. Slagets gång. Ja. Alltså man retirerar och sen omringar och gör man fienden. Ja. Men när man ändå förlorar, för det gör de från och till, de är inte oövervinnliga, så alltså, då eftersträvar och lyckas aztekerna oftast med ordnade reträtter. Och även det här säger nog någonting om att den här långa militära utbildningen faktiskt ger frukt. Ja. De är disciplinerade. Ja. Alltså de kan hålla huvudet kallt även när det är fullskalig strid. Så. Mm. Och krigarna brukar då dra sig undan utan att vända ryggen mot fienden, vilket återigen tecken på skarp jävla disciplin. Mm. För att alltså, om du behöver retirera så ligger impulsen upp att springa iväg nog ganska nära så. Projektiler kastas och de rakade utgör naturligtvis arriärgardet. Så att de är helt, alltså jag vet inte vad man ska säga om dem, för de är alltså först in i strid. Ja, ja. Och de är också först ut ur strid. Ja, ja. Och det här är en form av strid som är med klubbsvärd. Ja. Ja. Alltså de är nog ganska duktiga på det de gör då. Vid seger så avkrävs förloraren lite utefter hur de betett sig. Så att liksom har de dummat sig, då finns det en tydlig risk för att den stad man slagits mot förintas i sin helhet liksom. Ja. ner till minsta insekt. Så allt ska vara bort. Nu är vi inne på mongolerna här igen alltså det... Precis. Men om de har varit så här lite, ja men ni har ändå liksom, det var lite av ett missförstånd det här och så där, då bara, ja men vi tar lite av ert folk som krigsfångar. Så det blir väl lagom.
De fångar man tar de först till Norrstedtland och där offras de. Ibland offrar man dem dessutom bara rakt av på slagfältet, och det är väl nog bland annat därför man har med sig prästen och liksom att ja. Krigsfånge är bra, ut med hjärtat på honom pojkar. Hedrade motståndare, alltså de man tycker att oh, det här är typ en av era rakade ballkille, vi ska offra dig nu, men, det blir inte det här trista, liksom slita ut hjärtat, flå och allt det där, utan vi ska ha ett litet gladiatorspel med dig då. Ja, ja, just det. Och då tilldelas de då en makahytel där alltså obsidianstedarna har bytts mot fjädrar. Vilket är inte bara tagit bort dem, utan du hånar dem också, byter ut dem mot fjädrar. Och sen så, liksom, sen så slänger man fram en astekisk krigare som är, han är bra, han har tagit många fångar, han har jättemycket bling-bling på sig. Och sen sker en duell där astekrigarens makahytel, den har mycket riktigt obsidianskärvor på sig fortfarande. Men vinner den här killen med fjädrarna, alltså att han lyckas faktiskt, för det är ju ändå liksom, det är en påk, alltså han kan ju faktiskt klubba ner fienden. Då drar man fram nästa astekrigare. Och så håller man på så här, nästa tills den hedrade motståndaren är död och därmed offrad. Och det här är ju naturligtvis alltså som astekerna ser sakerna, förmodligen även deras grannfolk, är det här enorm ära. Ja. Alltså att få gå ut på det här sättet. Liksom, oj, ja, men han lyckas ändå besegra 7 man innan vi dödade honom när han mätte egentligen beväpnad. Men mer normalt är att slita ut hjärtat på offret. Kroppen tas sedan till den krigare som fångat krigsfången, alltså snarare till hans hem då. Ja. Och där äter man köttet då. I mean, that really got out of hand fast. Ja. Såklart, så kannibalism är en grej. Ja. Benen hängs sen upp liksom lite grann i hemmet då för prestigens skull då, så att, vilket är sjukt. Och slutligen tar man då skallbenet och sätter in den i en dödskallevägg då, så att liksom krigaren kan gå runt med sina barn på stan liksom bara, ser du det där kraniet där? Det var jag och pappa som tog det. Det var farsan det, Eva. Så var det. Sen något annat man gör också, det är att efter ett slag då, det är att man drabbas naturligtvis av egna stupade då. De antingen kremeras eller begravs lite beroende på status. Ja. Och de döda antas bo i solen i 4 år. Och därefter återkommer de till jorden som fjärilar och fåglar. Ja. Vilket är lite fint på något sätt. Ja, men det var fint. Ja, precis. Men hur går det då för dina stegkrigar här då? Ja, år 1519 så står den nu 29-årig krigsveteran Kotauli framför det stora templet, äntligen hemma. Han har sin sjätte krigsfånge. Shit. Boom, boom, boom. Ja, jag vet, på knä framför sig med ett fast grepp om dennes hårknut. Hela hans släkt är där och lyser av stolthet. Men Kautaulis fru är lite orolig. För att Kautauli, han står nu på toppen och har nu ett val att göra. Så att, ska han välja att bli befordrad upp i officersskrået, helt enkelt? Eller ska han välja att gå med i Kaushiki, alltså de här rakade. Mm. Ja, precis. Där han liksom svär sig till evig krigföring, ungefär. Och som, förlåt, men det här är ju sånt som fantasyförfattare hittar på. Ja, ja. Och man tycker alltså att det är lite töntigt då. Men det här är bara, vad har hänt med den här civilisationen? Exakt. Och det känns lite töntigt att berätta det här, men det är liksom... Nej, men jag tycker det är töntigt, för det här hände. Det här var en grej. Ja, visst. I varje fall, nu spelas en slags vidre teater upp där Kautauli och hans fånge ska spela varsin roll, där de antar rollen som gudar. Så att allt det här leder till slut till att Kautauli, att han blir, den här krigsfången blir offrad. Och jag lägger upp den här dialogen på extra material i Discorden, för att jag orkar inte dra den nu. Men den är rätt ball, alltså det är rätt... Det är rätt pung i det här. Mycket så här blodtörstig pantheon-grej. Hur som helst, ceremonin är avklarad, fånge offrad, gudarna nöjda. Nu är det dags för fest. Kautauli är nu i alla praktiska hänseenden adlad. Och det här betyder att hans son kommer att få ärva en plats i den astekiska adeln. Så mycket mer än så är det svårt att drömma om för en astek här. Och Kautauli går nu runt och hälsar på alla sina festgäster i sitt fina hus med stora leden på läpparna. För han har faktiskt råd och status nog att skicka sin son till Kalmekak för att bli en lärd man. Så han slipper gå, alltså han slipper det här livsfarliga och fruktansvärda krigaryrket. Så det är fint, det är alltså äntligen kan han liksom släppa det. Men, för det här är en grimdark podd. Kautauli vet inte om det, men hans son har ingen vidare ljus framtid framför sig. För redan innan året är slut så når nyheten staden som de bor i, Tetulaklan. Till Norrstedtland. Om att figurer som måste vara guden, nu ska vi se, Quetzalcoatl. Quetzalcoatl. Lägg ner, kan du det här? Ja, det kan du faktiskt. Quetzalcoatl och hans följe har klivit i land i sydväst bland Totonac-folket. Dessa var klädda i silver och red på bizarra hjortar. Så domedagsprofetierna av Ikalsekerna många börjar slå in.
så. Och så slutar det stekimperiet, kan man säga. Så är det. Det är alltså... Vi kan prata själva om det praktiska i något annat avsnitt, tänker jag. Bra, jag hoppas ni gillat det här. Ja. Vi ska prata mer asteker och liknande snart, jag lovar det. Jag har fått blodad tand, höll jag på att säga. Eller blodad Macau-hyttel. Ja, gud vad mycket sånt här vi kommer lägga upp i examen. Hörrni, underbart att ni lyssnar. Vad ska vi prata om nästa gång, Per? Va? Har vi fler avsnitt? Jag är lika förvånad varje gång. Vi ska avsluta belägringen av Premish. Mm. Det kommer bli mycket bra. Men det blir för patrons. Det är för patrons. Ja, precis. Bra. För andra, för alla er andra som inte har tagit det ärorika klivet in och blivit våra arbetsgivare, ska vi prata krimkriget. Ja. Del 1 ska sägas också. Precis. Vi har faktiskt, patronerna kanske får en lite intressant upplevelse, för vi avslutar en dubblett och sen så blir det en trippel efter det. Jajamensan. För vi ska ha tre delar om krimkriget. Det kommer bli episkt. Back to 1800-talet. Jag har längtat. Äntligen. Ja. Men då så. Då får ni ha det så fantastiskt, så hörs vi nästa gång. Ha det fint. Hej då. Hej då.